Nästa. Gör lösekationen n minus 3 upphöjt till 2. Lika med 2n plus 9. Okej. Okay. Vi skulle leta efter n. Så om jag ska expandera den så har jag n upphöjt till 2 minus 2 multiplicerat med n multiplicerat med 3. Addera med 3 upphöjt till 2 är lika med 2n plus 9. Så har jag n upphöjt till 2 minus 6n, addera med 9. Och sen om vi sätter båda led med 2n och 9. Alltså 2n plus 9 minus 2n minus 9. Så att allt den här, oj, förlåt, blir 0. Så den här blir 0. Så är det bara n upphöjt till 2 minus 8n. Är lika med 0. Så jag ska lösa den här med nollproduktsmetoden. Så är det gemensam faktor är n, så är det n minus 8 är lika med 0. Så måste vara n är lika med 0 och den andra n minus 8 är lika med 0. Plus 8 där, plus 8. Så vårt n sub 1 är lika med 0, n sub 2 är lika med 8.